Kriterieveckan är äntligen här och idag onsdag har vi ett strålande solsken över Solvalla. Vi kommer att ha fina förutsättningar till V86-tävlingarna. Ikväll förgylls de av ASVT:s Trottex auktionslopp. De är två till antalet och i stoavdelningen så ber poängtera att samtliga fyra bröder Ljuse tävlar mot varandra för första gången. Det är unikt och de är fantastiska dessa Ljusebröder. I övrigt så ska Hachiko Develöve försöka ta 20 meters tillägg på 1640 meter. Den tidigare finske derbyvinnaren som har vunnit 10 av 12 starter. Det är en mycket, mycket trevlig häst som kommer tillbaka hos oss ikväll. Samt min vinnare för kvällen, lopp 10, nummer 3, juvelen Miss F som flög lågt över upploppet senast. Nu är det ett mycket bättre utgångsläge och jag tror att Kim Eriksson kan avsluta kvällen till Jakob Krons glädje. Vi har en mycket intressant podd ute just nu med Rejo Liljendahl där han är väldigt öppenhjärtig i sin intervju. Vi går igenom Manny Muscle och hur han ser på kriteriechanserna på lördag. Rejo berättar även om sin största besvikelse så här långt i travlivet och mycket mera därtill. Så gå in och lyssna på Solvalla podcast så får ni höra allt detta. På måndag så öppnar vi upp för lunchgäster igen här också på Solvalla. Så varmt välkomna tillbaka till Solvalla som luncharena. Vi kommer dessutom på lördag att bjuda ägarna till Kriterie och Oaks hästarna på middag i bistron. Det blir skaldjursplatå och champagne som sig bör denna fina dag. Varmt lycka till med din startande häst. För ytterligare info inför lördag och söndag, väderprognosen ser lite svajig ut just nu, så återkommer vi på lördag förmiddag då vi vet mera vilka förutsättningar som bjuds. Varmt lycka till med denna vecka.